Uh, uppgift 17. Lösekonditionen. Och svara med två decimaler. Okej, okay. ska vi börja? Jag börjar med A. Där. Så har vi 5. Och observera med 10 på del X. Eller lika med 8. För att bli av med 5. Det är multiplikation. Så där vi båda led med 5. Så har vi 10 upphöjt till x är lika med 8 femtedelar, det är okej okay att vi omvandlar den till, dec till decimal. 1,6 är det. Och sen tar vi för att få bort där så tar vi låg eller lg till båda. Lg är lika med 1,6. Och den måste gå ner. så har vi x, lg 10 är lika med lg 1,6. Den här är 1, det vet vi redan. Så x är lika med lg 1,6. 1,6 är 0,20. Två decimaler ska vara 0,20. Ska vi ta b? så har vi 75 multiplicerat med 2 upphöjt till x är lika med 60. Och då har vi, yeah, för att bli av med 75 så dividerar vi med 75, båda då. Så har vi, den här blir ett, 2 två till x är lika med, vad blir det med 5 med 15 till och med. 4 femtedelar. Två poäng till x är lika med... Jag ska bara kolla. 60 dividerat med 75 om jag har rätt till det. 0,8 ja. 4 femtedelar eller 0,8. 0,8. För att få lös x så måste vi ha lg till båda. 2 på till x är lika med lg 0,8. Om det inte är exakt, till exempel nämner en vi då måste skriva allting i bråkform. Så x måste gå ner, det måste man för att få lös den. Så här har vi lg. x med lg 2 eller lika med lg 0,8. Och Då dividerar lg, behöver vi inte. I vänster led så ska vi dividera båda led med Lg2. Så att den här blir 1, så har vi x är lika med. Eh, ni kan hänga med, men jag, jag gör med min egen miniräknare. Så ser ut så här. Lg 0,8 dividerat med Lg. Det blir negativt då, Lg2 så so har vi negativ 0,32. Negativ 0,32. Här är C. Lg. x eller lika med 1,20. När man har lg, då måste man använda 10 som bas Sen tar vi självaste talen, lg av x, som exponent. Och Vi gör exakt samma på andra sidan också. Så att, den här, de tar varandra, så tar vi x mm -hmm. Tio till. har vi x är lika med. 10 upphöjt till 1,20. Här har vi 15,8. Kanske jag kan, kanske cirka 15,85. Klarar vi kanske den här D också här? Men Nej, vi tar det nästa. Tar vi D? Eh, jag ska vara tidliga där också. Allting här är ungefär, här också, ungefär så att ni blir inte blir förvirrade. Okej, okay, där tar vi uh, D. D, så har vi 20 x och 3 Eller lika med 25. D, uh, 20 behöver jag inte, för, uh, i vänsterled så dividerar jag den. Båda med 20 så har jag x upp till 3 Eller lika med, vad blir det, 5 fjärdedelar? 5 fjärdedelar eller 1,25. Och Sen tar jag uh, tredje rutan ur båda. Tredje rutan ur båda. 125 är samma sak som 5 gånger 5 gånger 5. Så har jag x är lika med. Jag hoppas att det blir... Uh, vad blir det? 0,5... Jag tror inte det. 0,5 gånger 0,5, 0,25. Sen 0,5 till. Nej, vi ska... Ska vi titta? Tredje ruten ur. Ruten ur av 1,25 är 1,07... 1,07. Ungefär 1,08 ska det vara. Det.